Dala har drivit bunkern. Strangen, Strangqvist har också drivit bunkern fast på rätt ställe. På fyran. Dala väntar. Står folk på 10 eller på green. Så jag vaktar lite grann. Dörrar låg i diket där. Flög upp som inte färdig. Ska se. Dåligt. Ja. Erik Strandqvist. Vad har vi för klubba? Visa upp den här. Här har vi järnetta. Nu ska han slå upp den på tårtan. Han har 210 till framkant. 222 centrum. Erik Strandqvist. Oj, vilken fin drå. Och mitt på stickan. Vackert. Ja, den är nära i alla fall. Någonstans där på grinen. Någonstans. Bra. Någonstans. Härligt. Tack. Jag håller för birdie. Ska se. Strankan har gjort precis gjort. Birdie. Låg den nere. Bra par. Två bunkar. Dala. Det är dubbelt bunkerpar. Oj. Dal. Femmans green. Där ska landa. Här kommer han. Dala. Oj. Ett lim. Oj. Bra Dallas. Dörra klass.